Jag ska lösa den här ekvationen. Det här ekvationssystemet. Så jag tar och tittar på den första raden. Och Jag har då x genom 2 är lika med y genom 5. Så multiplicerar jag båda sidor med 5. Så får jag att 5 delat med 2 multiplicerat med X är lika med Y. 5 halva det är 2,5. Så 2,5X är lika med Y om jag vill skriva det som decimaltal. Sedan vet jag också av den här likheten att X genom 2 är lika med z delat med 6. Jag multiplicerar med 6 på båda sidor. Så får jag 6 delat med 2x är lika med z. 6 delat med 2 det är 3. Så jag har att 3x är lika med z. Så det jag gör då är att jag använder mig av ekvationen 2 här. Och byter ut y mot 2,5 x. så jag har två stycken x Sedan plus 2,5 stycken x. Sedan så drar jag bort z. och Z är lika med tre stycken x. och Det här är lika med sex. Så jag har två adderat med 2,5. Det är 4,5x minus, minus 3 x. 4,5 minus det är 1,5x. Är lika med 6, så x är lika med 6 delat med 1,5. Borde bli 4. Så. så x är lika med 4. Och vet jag vad x är så kan jag räkna ut vad y är. Så y är lika med 2,5 gånger 4, lika med 2,5 gånger 4, det är 10. Så Y är lika med 10. Och zä. Är lika med 3 gånger x som är 4 lika med 12. Så z är lika med 12. Så svar här då. X är lika med 4. Y är lika med 10. Och z är lika med 12.